60 år. Ja. Eller portar. Ja. Och så det huset de byggt, man hade gått om pengarna. Då hade de byggt ett litet torn på huset med spiraltrappa upp. Ja. Och så frågade jag varför. Jo, om jag går upp i tornet, då har jag sjöutsikt. Ja, ja just det. Eller annars inte. Nej. Och så, det var en gammal kaptensgård, eller lutansgård, från en delta tiden. Som hon hade köpt marken.